Den första delen då om de så kallade sociologiska teorierna ägnar vi åt Chicagoskolan. Det här är en ganska bred teoribildning där många har varit inblandade och vidareutvecklat den här teoribildningen. Den härstammar från Chicago, därav namnet. Vi rör oss från 1920-tal och framåt när vi tänker oss Chicagoskolan. Och har sedan då utvecklats av en mängd olika forskare senare också. Och en förenklad översikt över Chicagoskolans teori om varför människor begår brott har vi här. Det vill säga, den är inte heltäckande, utan det är lite utdrag ur det stora fältet som kallas Chicagoskolan. Vi börjar med att prata lite om grunden och då är vi här någonstans 1920-talet när Ernest Burgess delar in Chicago i fem olika zoner. Så han tittar på samhällsstrukturen utifrån ett storstadsperspektiv där staden inte är en enhetlig struktur utan består av mindre delar, mindre zoner, som kännetecknas av lite olika saker. Zon 1, där har vi så kallade affärs- och industridistrikt i stadens centrum. Tänk er den stan ni befinner er i. Ni kanske inte befinner er i en storstad likt Chicago, men här i Växjö till exempel. Så, ja, vi kanske kan säga ändå att vi har någon slags stadens centrum med ett affärsdistrikt i alla fall. Sen har vi industridistrikten lite utplacerade så, i vår industri. Områdena i stan. Sen har vi zon 2, där har vi stadens äldsta bostadsdel. Här kanske det är lättare egentligen att tänka typ Stockholm, tror jag vi kan tänka om vi vill ha, översätta det här till svenska mått mätt, där vi har Gamla stan som är ett sån här, kanske då lite fritt tolkat översatt ifrån den väldigt stora staden Chicago till lite mindre städer i Sverige, men ändå en av våra storstäder, nämligen Stockholm. I den här delen så låg, nu är vi på 1920-talet, så det här är inte säkert att det är direkt överförbart tills idag. Då förväntade man sig att den här delen av stan skulle rivas och ge plats åt en växande zon 1, det vill säga att affärs- och industriverksamheten skulle växa och ta över mer och mer. Så därför så tänkte man att vi låter den här delen av stan vara. Vi renoverar inte den någonting, utan den får förfalla och till slut kommer människor flytta härifrån och sen kommer vi riva alltihopa och så bygger vi den nya fina innerstan här. Det gjorde att hyrorna blev ganska låga, lägenheternas skick var väldigt dåligt och jag vet inte om man ska säga orsak eller konsekvens, förmodligen en konsekvens av att hyrorna var låga så drogs de människor som flyttade dit hade svårt ekonomiskt. Och kanske också då en av förklaringarna till det var att arbetslösheten var väldigt hög bland de som bodde där. I zon 3, där har vi bostäder med bättre skick än i zon 2. Och där tänkte man sig då att de yrkesutbildade, alltså arbetarklassen kanske, bodde. Zon 4 så har vi bostadsområden med villor och lägenheter för den dåtidens medelklass. Då har vi bättre skick på bostäderna, det är dyrare att bo här. Man kan också tänka sig då att arbetslösheten är lägre, även i zon 3 men också i zon 4 såklart. Och i zon 5 så har vi så kallade förstäder med bostäder för den rikaste delen av befolkningen, lite utlokaliserade runt omkring staden så här. Där vi har då den största ansamlingen av kapital och kanske också makt och så. Om vi nu tänker oss att makt kanske kommer lite av det här med kapital eller att makt ger kapital, inte vet jag. Men vi har i alla fall en hög bostadsstandard och vi kan nog tänka oss att vi har en ganska låg arbetslöshet till exempel. Människor har det gott ställt i zon 5. Och det här blev någon slags grunden till att studera storstäders brottsliga struktur utifrån då någon form av indelning, någon form av segregation skulle vi väl prata om idag. Alltså att staden är segregerad, bostadsområden är segregerade. Det vill säga att staden är inte ett enda myller av olika typer av människor utan
människor med sämre ekonomiska förutsättningar samlas på ett visst ställe och med bättre på ett annat ställe och så vidare. Och det här har man då tittat vidare på. Bland annat så gjorde Shaw och McKay, och nu är vi framme på 1940-talet. De tog den här indelningen som Burgess gjorde och flyttade in kriminalstatistik. Så här blir det alltså aktuellt för oss att tänka i den här banan som vi gjort innan, där man tar kriminologisk empiri, lite kriminologisk fakta och i form av till exempel statistik och för in det i en teori om varför människor begår brott. Så här förde man in det i då en tanke om att staden är segregerad, och så ville man titta då på hur såg brottsligheten ut i de här olika delarna av stan. Och det de tittade på, Shaw och McKay, det var ungdomsbrottslighet. Och då konstaterade de att ungdomsbrottsligheten är störst i zon 2. Vi kanske tycker att det känns logiskt idag, för att vi pratar idag i termer av att kanske segregation kan leda till kriminalitet. Det är i alla fall en teori idag. Och det var det man också då visade här, att i zon 2, där den här fattigare delen av befolkningen bodde, så hade man också högst andel ungdomsbrottslighet. Och de pratade vidare då om kännetecken för zon 2, vad man liksom kan säga att zon 2 är. Hög in- och utflyttning, och att det leder till social instabilitet. Så att människor bor inte så länge i zon 2, utan det är någon slags transitstation mellan, alla vill vidare till bättre boende så fort de har löst den här ekonomiska biten och kan flytta vidare. Och då menar man här att det leder till social instabilitet, det vill säga att det finns ingen kontinuitet i de som bor där. Man lär inte känna människorna som bor där. Och det kanske också i förlängningen leder till att man får en sämre social kontroll i de här områdena. Om ungdomarna vet att alla föräldrar känner varandra och utövar någon slags av gemensam kontroll, så kanske det leder till social stabilitet. Det hade man inte här i zon 2. Hög arbetslöshet, som jag sagt. Bristfälligt föreningsliv. Människor var inte aktiva i föreningar på samma sätt som i de andra zonerna i staden. Sämre skolor. Och låg grad av social kontroll mellan medborgarna. Ja, jag kopplade det alldeles nyss till den sociala instabiliteten. Jag vet inte om det var så man tänkte sig Shaw och McKay här, men det skulle i alla fall kunna vara en bidragande orsak till det kanske. Det här är ju då det som kännetecknar zon 2, och det som Shaw och McKay kunde se var kanske orsaker till att ungdomsbrottsligheten är störst i zon 2. I alla fall den delen utav Chicagoskolans teori som gick ut på det här. Ja, en tydlig koppling till vad vi idag skulle säga, det begreppet alltså segregationsbegreppet och bostadssegregationsbegreppet. Vi tittar vidare lite på Edwin Sutherland, har också jobbat vidare med den här Chicagoskolan. Nu är vi faktiskt före i tiden här. Med start 1934, eller omkring 1934, så publicerade Sutherland sin teori då om att ett kriminellt beteende skapas i en viss social miljö och i relation mellan människorna. Och återigen då så intresserade sig Sutherland för Burgess indelning här i stadens olika delar, som en del då i det vi idag skulle kanske kalla det bostadssegregationstanken. Och Sutherland menar då att brottslighet är någonting som man lär sig när man umgås med andra som är kriminella. Och det är klart att då tänker man sig att hade vi, och vi kunde se då i kriminalstatistiken för alltså Shaw och McKays kriminalstatistik över ungdomsbrottslighet, att vi hade den till största del då i zon 2, så kan man också tänka sig att där är det störst risk att ungdomar träffar andra som är kriminella och på så sätt lär sig att bli kriminella av de här ungdomarna, så att kriminaliteten på något sätt fortplantas. Vad är det man lär sig? Jo, man lär sig tekniker för hur man begår brott.
Till exempel, hur rånar man en bank? Vad behöver man veta? Hur bygger man en bomb? Hur hotar man någon? Var är bäst att råna någon för att inte bli påkommen? Och så vidare och så vidare. Ja, om vi skulle översätta det till idag, hur tjuvkopplar man en modern bil till exempel? För att orden och så vidare. Det här är tekniker om hur man begår brott. Som Sutherland menar då att man lär sig i mötet med andra kriminella. Och det är då i en viss social miljö, till exempel i zon 2 i Chicagoskolans indelning då, av stad. Motiv varför man begår brott lär man sig också i mötet med andra människor. Det vill säga att det är inte säkert att man på förhand vet varför man ska börja begå brott. Man kanske känner att man ska begå brott för att man behöver pengar, men det är inte så enkelt. Utan man kanske behöver mer motiv för att på något sätt släppa den där spärren som man kanske hade från början av att begå brott. Här kan man tänka sig, här kommer vi koppla in det här lite senare på en så kallad kontrollteori som alltså på något sätt handlar om varför vi inte begår brott. En kontrollteori handlar om varför väljer människor att ändå inte begå brott trots att man kanske lever i den här viss sociala miljön och i relation mellan andra människor lär sig att brottslighet är någonting som man kanske vet hur man gör, men ändå så kanske vi har någon slags inneboende värdegrund som säger så att det är fel. Och då finns det en sån här kontrollteori som heter neutralisationsteorin eller neutralisationstekniker. Och om man pratar med andra som är kriminella så kanske de får en att neutralisera sin egen värdegrund över vad gäller det brottsliga beteendet. Att, nej, men en del i den teorin är till exempel att jag begår brott för att, alltså ansvaret för att jag begår brott är någon annans. Det är inte jag som, det är inte mitt fel att jag begår brott. Eller den där kriminell, eller den där brottsoffret som jag till exempel rånar kommer ändå få ersättas ekonomiskt i form av försäkringspengar och så vidare. Så att de här motiven för varför man begår brott, det är samhällets fel och så vidare. Det lär man sig också i relation med andra människor. Så här kan vi se en koppling till en modern kontrollteori som jag ska prata mer om senare. Så tekniker och motiv, det lär man sig i en viss social miljö i relation till andra människor. Och då blir det återigen intressant att titta på Burgess indelning av Chicago i fem olika zoner. Där då Shaw och McKay tittade på att ungdomsbrottsligheten var högst i zon 2. Alltså någon form av bostadssegregation som på något sätt i alla fall leder till att kriminaliteten där är hög. En delförklaring skulle kunna vara enligt Sutherland då att där umgås man med andra kriminella och man lär sig tekniker och motiv för att begå brott. Ja, för att prata lite mer då om motiv, jag borde kanske gjort det på en gång. Alltså varför, vissa är rika, vissa är fattiga, det är inte mer rätt att man utjämnar skillnaderna, skulle kunna vara en sån. Och som sagt var, de kompenseras ändå via försäkringar om de utsätts för stölder och så vidare. Motiv till att begå brott. Om vi då ska prata lite brottsprevention och som sagt var lite fritt tolkat här enligt Chicagoskolan och in till modern teori kring det här med brottsprevention så skulle det kunna vara att motverka bostadssegregationen. Det vill säga att om vi nu köper den här bilden av att det finns en bostadssegregation och om den går att översätta idag så att vi även idag kan se att staden inte är en enhet utan är segregerad, så kanske genom att politiskt och så motverka den här bostadssegregationen så skulle man kunna få ner brottsligheten. Också genom att motverka att kriminella värderingar sprids. Så här var jag som sagt då inne på de här kontrollteorierna som jag nämnde alldeles nyss. Där vi har två stycken sådana som jag ska prata om. Sociala bandteorin som handlar om att man utvecklar sociala band till människor som står en nära. Som betyder mycket för en. Och om de människorna då har en sund värdegrund gällande
kriminalitet så kommer man kanske avhålla sig från att begå brott för att man är beroende av de här människornas uppskattning och så. Det kan vara föräldrar, vänner, lärare och så vidare. Annars har vi den här då teorin om neutralisationstekniker som också är en så kallad kontrollteori. Att ja, men vi måste på något sätt utveckla ett tankesätt där vi neutraliserar det kriminella beteendet. För att annars så kanske vår värdegrund från början är att nej, det är inte okej att begå brott. Men så lär vi oss olika sådana tekniker för att bortförklara vårt brottsliga beteende. Ja, men de är rika och vi är fattiga. Det är inte mer än rätt att vi tar från dem. De kompenseras ändå i form av försäkringspengar och så vidare. Så att det gör ingenting om jag stjäl från dem. Ja, det här var Chicagoskolan. Lite förenklat. Men hoppas ändå att det gav er tillräckligt. Tack!